Hej och välkomna tillbaka. Jag har hämtat mig en kaffekopp. Så nu, nu, nu kör vi. Nu, nu jävlar kör vi. Så Vi ska i den här modellen prata lite grann om kryptering. Så vi har kommit fram till kryptering och det är precis kryptering som jag tänkte vi skulle ta och prata lite grann om nu. Det finns, om vi ska gruppera in det i två stora grupper så finns det symmetriska krypton och det finns asymmetriska krypton. Det är de två olika huvudtyperna av kryptering som vi använder oss av. Om vi börjar med att titta lite grann på karaktäristiken för just symmetriska krypton. Så alla de krypton som jag pratat om hittills, chai tail och Enigma-maskiner och transpositionsskiffer och vnre skiffer och så vidare. Alla de varianterna av krypton är symmetriska krypton. Det som gör grejen så att säga, det som gör att vi kan se skillnad mellan ett symmetriskt och ett asymmetriskt krypto. På ett symmetriskt krypto så är det samma nyckel som avsändaren och mottagaren delar på. Man delar en hemlighet helt enkelt och den här hemligheten som man delar är nyckeln. Och när man delar en hemlighet och har samma hemlighet så är det då ett eh, symmetriskt krypto som vi har. Eh, Sändaren och mottagaren av till exempel meddelandet som stod på röret här. Sändaren och mottagaren måste ha samma tjocklek på rör. Om vi har olika tjocklekar på rör så kommer inte sändare och mottagare att kunna prata med varandra. Så sändare och mottagare måste ha samma tjocklek på röret. Samma nyckel helt enkelt. När de har samma nyckel då funkar det helt sonika och det är det som det handlar om. Ett symmetriskt skiffer har nyckellängder på ungefär 40-256 bitar i den storleksordningen är nycklarna vad det gäller symmetriska skiffer. Symmetrisk kryptering är väldigt snabbt. Vi använder symmetrisk kryptering för nästan all kryptering som ska skickas fram och tillbaka. Det är symmetriska skiffer det. Om vi tar nästa grupp, vi ska prata mer om nästa grupp senare såklart. Nästa grupp av skiffer heter asymmetriska skiffer. Det som är annorlunda framför allt är att vi i asymmetrisk kryptering har två olika nycklar. Sändaren och mottagaren har olika nycklar för att kryptera och dekryptera data. Hur det där funkar ska vi och kika på med en liten stund tänkte jag. Men eh, Olika nycklar, då är det helt sonika asymmetrisk kryptering. Nyckellängderna i asymmetrisk kryptering är större, mycket större. Någonstans mellan 512 bitar och 40. Det är 96 bitar. Så det är betydligt längre nycklar som vi har i asymmetrisk kryptering. Att kryptera saker och ting med asymmetrisk kryptering är betydligt långsammare. Mycket långsammare än symmetrisk kryptering. Vi har ju en bitlängd på nyckeln som är sjukt lång. Låt oss säga att vi ska kryptera bokstaven P med hjälp av asymmetrisk kryptering, då är bokstaven P det är ju en byte. Och sen så har vi då 4096 bitar för att säkerställa att det här blev rätt. Så att säga. Så vi skickar iväg 7-8 bitar och så använder vi 4000 bitar för att kryptera den här lilla klumpen på 7-8 bitar så overheaden blir ju galen verkligen. Så asymmetrisk kryptering blir ju väldigt långsam. Men det finns bra grejer med asymmetrisk kryptering men det kommer vi till om en liten stund tänkte jag. Nu är det kaffedags. Skål! Mm. Oh. Sådär, asymmetrisk kryptering är en del variant av krypteringar och vi ska komma till den första varianten av krypteringar, den som vi kallar för en symmetrisk kryptering. Den symmetriska krypteringen var där vi hade samma nyckel. Mottagaren och sändaren har samma nyckel. Man kallar det ofta för en pre-shared key eller någonting liknande för att skicka Trafik. VPN lösningar exempelvis använder symmetriska krypteringar. Nästan alla typer av krypton använder sig av symmetriska krypteringar. De använder väldigt mycket mindre processorkraft än vad exempelvis asymmetriska krypteringar gör. Eh, när, det är, när vi pratar om asymmetriska krypteringar så har vi väldigt långa nycklar men för symmetrisk kryptering, den som vi håller på att prata om nu, för symmetrisk kryptering så brukar vi ha 128 eller 256 bitars nyckel helt sonika för att göra den här krypteringen säker. Vi använder så långa nycklar för att säkerställa kommunikationen. 128-256 bitar det är det vanligaste som man använder av. Ju längre nycklar desto längre tid tar det att processa informationen. Men desto säkrare blir informationen. Så i vanlig ordning, ju säkrare du behöver hålla kommunikationen, desto säkrare och desto längre nyckel ska du använda. Ju längre nyckel desto säkrare ligger meddelandet sparat som vanligt. Så när man använder symmetriska krypt krypteringar, ju längre nyckel du har, desto längre tid tar det för någon att försöka knäcka meddelandet. Det gäller symmetriska krypteringar och alla andra krypteringsvarianter också såklart. Sådär, om vi tar och kikar på ett litet, litet exempel här Helge om hur en symmetrisk kryptering skulle kunna tänkas gå till så har vi det en bild här. Men nu är det som så att symmetriska krypteringar eh, eller krypteringar överlag faktiskt, de kan vi alltid dela in i två stycken block. Vi kan dela in dem i två grupper. Vi har å ena sidan, längst upp i bilden, har vi så kallad blockkryptering. Ett blockchiffer. Den funkar på det sättet att vi delar in texten som vi vill kryptera i block. Och Vi tar ett block, krypterar det blocket och skickar iväg det. tar nästa block, krypterar det blocket och skickar iväg det. Nästa block, krypterar och skickar iväg det. Så Vi delar in textmassan som vi ska kryptera i block. Så funkar de flesta krypton som vi använder oss av idag. De är block. Schiffer. Alternativet till ett blockskiffer är ett strömskiffer och i ett strömskiffer så tar vi snarare en bit eller en bokstav i taget och krypterar den bokstaven. Om vi tänker oss ett... Kommer ni ihåg den här transpositionsskiffret som vi hade? I transpositionsskiffret så hade vi till exempel en nyckel, 3412, 4, 1, 2. Då har vi ett eh, fyra stycken eh, byte, långt ord. och Det vi gör är att vi tar en bokstav i inputen, sätter den på plats nummer fyra. Sen tar vi nästa bokstav i inputen, sätter på plats nummer tre, Nästa bokstav i inputen, plats nummer ett Och nästa bokstav i inputen, plats nummer två. Typ var det va? Och sen tar vi nästa bokstav, sätter på plats nummer fyra och plats nummer tre och plats nummer två och plats nummer ett och så där. När vi gör ja på det sättet då har vi ett strömskiffer. Vi tar varje bokstav och på något sätt strömmar och gör det här. När vi har ett blockskiffer så tar vi in exempelvis åtta tecken. och ställer till de här åtta tecknen och byter plats på dem och vi kanske byter ut alla sådana bokstäver mot sådana bokstäver. Vi gör det här i ett block i alla fall. Vi hanterar inputen antingen som en klump med text eller som en enstaka bokstav, enstaka bokstav för sig. så att säga. Och Där är då skillnaden mellan ett strömskiffer och ett blockskiffer tycker jag. Mer grejer om krypteringar. Den andra varianten av kryptering kallar vi för en asymmetrisk kryptering. Symmetrisk kryptering, där hade vi samma nyckel mellan sändare och mottagare och i den asymmetriska världen så har vi olika nycklar mellan sändare och mottagare. Asymmetrisk kryptering eller det som vi ofta kallar för Public Key-kryptering eller Public Key-algoritmer bygger på att den nyckeln som används för att kryptera är en annan nyckel än den som används för att dekryptera. De här två nycklarna hänger dock matematiskt ihop. Den ena nyckeln kan låsa upp den andra nyckeln. Den ena nyckeln kallar vi för privat nyckel. Den lägger vi i bakfickan och berättar inte för någon. Den andra kallar vi för en publik nyckel och sprider till så många som möjligt. Den skriver vi med i våra julkort och så vidare. Alla som har vår publika nyckel kan skicka hemliga meddelanden till oss. Alltså när vi gör, när vi skapar våran kryptonyckel så skapar vi i själva verket ett kryptonyckelpar. Och den ena av de här kryptonycklarna kallar vi för publik och ger till alla människor. Och Den andra kallar vi för privat och den lägger vi i bakfickan. När vi använder oss av publik nyckelkryptering eller asymmetrisk kryptering så kan vi alltid veta om det att den ena kan vi använda för att kryptera meddelanden. Och då är det andra halvan så att säga av nyckeln som vi kan använda för att dekryptera meddelanden. De här två nycklarna, för när vi skapar nycklarna så skapar vi verkligen två nycklar. De här två nycklarna hänger matematiskt ihop. Den ena nyckeln kan Låsa upp den andra nyckeln. Låt oss säga att vi, vi har ett meddelande och vi genererar, vi skapar oss en publik nyckel och en privat nyckel. Jag kan nu kryptera meddelandet med min privata nyckel och skicka det här till någon. Jag har krypterat meddelandet med min privata nyckel så alla som får tillgång till min publika nyckel kan läsa det här meddelandet. Okej. Okay. Nästa exempel. Jag tar ett meddelande. Krypterar det här meddelandet med min publika nyckel. Och skickar iväg det. Vem kan då läsa det här meddelandet? Ja, bara den personen som har min privata nyckel. och Det är ju ingen som ska kunna göra det. Så Vi kan kombinera de här två. Den ena nyckeln kan vi kryptera information med. Eller vi kan kryptera information med båda nycklarna. Men i alla fall. Om jag krypterar information med först den ena nyckeln och sen den andra nyckeln. Och skickar iväg det. Till en mottagare. Så kan mottagaren använda sin privata nyckel och sin publika nyckel för att dekryptera det här. Där sa jag fel. Jag tar ett meddelande. A ska kommunicera med B säger vi. A skickar ett meddelande och tar mottagarens publika nyckel och krypterar meddelandet med en gång. Och Sedan tar vi och krypterar det där med min privata nyckel och skickar iväg till mottagaren. Mottagaren ser en krypterad geggamoja som tycks komma ifrån A. Jag tar A's publika nyckel för att dekryptera det här. Om det funkar, då kan bara A ha skickat det här meddelandet. Därför att meddelandet var krypterat i yttre lagret så att säga av A's privata nyckel. Om då A's publika nyckel kan låsa upp meddelandet, då kan jag som mottagare vara säker på att det var just A som skickade det här meddelandet. Bara A kan A's privata nyckel. Så om A's publika nyckel lyckas att dekryptera någonting, då är det bara på grund av att den här nyckeln faktiskt, den här publika nyckeln funkar faktiskt, den kommer ifrån A. Okej, okay, vi har lyckats och vara säkra på att meddelandet faktiskt kommer ifrån A. Därför att jag lyckades att dekryptera det med hjälp av A's publika nyckel. Jag ser nu inre lagret. I det inre lagret så finns det ett meddelande som är krypterat med min publika nyckel. Om jag lyckas att dekryptera det här meddelandet med min privata nyckel. Då kan A vara säker på att meddelandet har kommit till B, till rätt person. Bara B kan sin privata nyckel. Och bara B kan låsa upp det här meddelandet. Så Om ni är med på grejen nu. Det finns två nycklar. Det finns en publik nyckel och en privat nyckel. Om jag ska skicka ett meddelande mellan A och B. Så tar jag från A sida och först använder Bs publika nyckel. Den känner alla till och kryptera det. Och sen krypterar det en gång till med min privata nyckel. Mottagaren. I det yttre skalet så använder jag min, alltså B's privata nyckel. Och sedan A's publika nyckel. På det sättet så kan sändaren och mottagaren vara säkra på att de två pratar med varandra. Ingen annan kan avlyssna eller få ut någonting av det här meddelandet har den enkla anledningen att bara A känner till sin privata nyckel och bara mottagaren B känner till sin privata nyckel. Så på det sättet så kan vi genom att kombinera de här två faktorerna kan vi då säkerställa att integriteten och konfidentialiteten och autenticiteten authentic heter det inte va? Ja, Ni Att allt det här stämmer. Genom att kombinera de här två, asymmetriska nycklarna, eh, publika nyckeln och privata nyckeln. På ett sättet så kan vi då låta två parter vara säkra på att det är de här två parterna som pratar med varandra och ingen annan. <hör> så där Konfidentialitetsaspekterna vad det gäller asymmetrisk kryptering. De kan vi helt sonika få genom att eh, Ja, i den, i den asymmetriska världen så om vi använder den publika nyckeln för att kryptera och sen så kan vi använda den här privata nyckeln för att dekryptera. Då når vi helt sonika konfidentialitet i meddelandet. Den publika nyckeln, om vi använder den för att kryptera så måste vi använda den privata nyckeln för att dekryptera data. Och på det sättet så får vi konfidentialitet. Eh, ingen annan kan läsa och förstå det här meddelandet. Om vi vänder på steken och gör som så att vi använder den privata nyckeln för att kryptera. Och sedan den publika nyckeln för att dekryptera meddelandet. Då får vi autentisering. När den privata nyckeln används för att kryptera data så måste ju motsvarande publika nyckel användas för att dekryptera. Eftersom det bara är en spelare här som har den privata nyckeln så är det bara den spelaren som kan ha krypterat meddelandet. Och det här ger oss helt sonika autentisering av avsändaren. Så genom att kombinera de här två nycklarna så kan vi då få konfidentialitet och autentisering. Konfidentialitet, vi skickar krypterad geggamoja och autentisering, jag vet vem som skickade krypterad geggamoja. <kör> så, Ser man jag i bild här. Sorry! <laughs> Sådär. För att få integritet så gör vi som vi gjorde i det första exemplet. här, Vi kombinerar helt sonika de här två. Och när vi har kombinerat de här två då får vi konfidentiella, autentiserade meddelanden som har integritetsaspekterna i takt så att säga. Så genom att kombinera <laughs> den här... <laughs> Sorry. Genom att kombinera kryptering och dekryptering med både publik och privat nyckel så kan både sändare och mottagare vara säkra på vem som har skickat det och vem som är den enda som kommer att kunna läsa det här. Vi har lyckats helt enkelt. Men om vi kommer ihåg det här med... Ta fram mitt fina rör igen här. Två olika nycklar har vi ju pratat om. Hur i hela världen ska vi kunna ha två olika nycklar? Ja, de hänger matematiskt ihop har vi sagt. Det där är ju någonting nytt va? Att kunna kryptera ett meddelande med säg 3 cm rörlängd och sen kunna läsa meddelandet med 8 cm det där är ju helt absurt. Hur i hela världen lyckades man med det här? Dags för idol mm. Här har vi en läcker bild på två av mina personliga hustomtar. Diffie och Hellman, eller DH som de brukar förkortas till. Diffy och Hellman var två stycken kryptografer som helt enkelt löste det här problemet. 1976 i september på Blekinge Tekniska Högskola av alla platser på världen så presenterades ett paper som jag har inramat i guldram och det papret heter New Directions in Cryptography. Ett fantastiskt bra paper som beskriver någon, en matematisk formel som gör att sändare och mottagare av ett meddelande kan med olika nycklar kommunicera med varandra. Vi kan via en öppen kanal, P3 liksom, kan vi då Komma överens om nycklar och ändå kommunicera ostört. och Ingen kan komma in och lyssna av det här med varandra. Det här är en fullständigt fantastisk uppfinning. 1976 i Blekinge. Härliga tider. Varm sommar. Solen sken. Alla var glada. Och då på Blekinge Tekniska Högskola, på en konferens där, så presenterade Diffie och Hellman sitt paper New Directions in Cryptography Som verkligen vände upp och ner på hur kryptering funkar. För att ge en liten bild av hur stort det här är. Kommer ni ihåg de här ubåtarna när vi pratar om enigma maskinen Kommer ni ihåg att jag sa att eh, om någon kom över den här ubåtens kodbok så skulle det vara riktig, riktig kris. Det här löser Diffie och Hellman med en ganska enkel formel. Vi kan väl ta kika på formeln som, eh, som används här. Formen som vi har här, om vi börjar med roter A i vänsterbilden här. formen går ut på att vi har ett privat värde som vi kallar för XA och ett publikt värde som vi kallar för XA. Mottagaren har ett privat värde XB och ett publikt värde XB. Man stoppar in det här i en formel. Vi utbyter de publika siffrorna xA och xB med varandra. Så roter A nu kan nu beräkna ett värde. G uppe till xA modulus P. Okej. Okay. Mottagaren, roter B, kan beräkna G uppe till xB P. Vad p är och g har man då kommit överens om tidigare. Så man har kommit överens om en del siffror. Nu har rotor a och rotor b fått reda på de här siffrorna och de har stoppat in siffrorna i formen och räknat lite grann. Och summa summarum så kommer då rotor a fram till yb uppe till xa modulo p är lika med ett värde k. Router B å andra sidan har räknat ut vad IA uppe till XB modul p är för någonting och det är samma K. Vi har nu alltså med hjälp av asymmetrisk kryptering i formen av Diffie Hellman algoritmen på två olika platser genom att utbyta lite siffror med varandra kommit fram till samma K, samma nyckel samma hemlighet. Det här är helt mindblown. Diffie Hellmans krypterings Algoritm visar hur man över en osäker kanal kan utbyta siffror för att komma fram till samma siffra. Det här bygger på den enkla matematiska idén att det är väldigt lätt att räkna fram de här. YB uppe till XA och YA uppe till XB. Det blir samma sak, modul och P, det blir samma sak. Och Så länge vi har tillräckligt stora siffror, det är det det handlar om. Så länge de här siffrorna som vi väljer och skickar fram och tillbaka är tillräckligt stora så blir det här säkert. Om vi använder oss av, om vi använder oss av siffror som är så stora att det tar oändligt lång tid för en dator att kunna faktorisera upp det här för att kunna ta reda på vilka tal som är ingående parterna här. Då har vi bara tillräckligt stora tal så blir det här säkert. Det handlar om primtal. Om jag säger exempelvis att 15 är min nyckel, min hemlighet. Och 15 fick jag genom att multiplicera två primtal med varandra. Okej, okay. då tänker ni så här. Hmm. Lurifaxen där bakom skärmen, han måste ha multiplicerat antingen 3 gånger 5 eller 5 gånger 3 för de är primtal och det ger resultatet 15. Det, det kan jag räkna ut snabbt i huvudet. Om vi tar något lite större tal. 167. Ja, nu blir det lurigare. Nu får jag sätta mig och räkna lite grann här. Det kanske tar mig fem minuter att räkna fram vilka två primtal som jag multiplicerade med varandra för att få summan 167. Så nu blir, det, nu blir det krångligare. Om vi drar till med ett annat tal. 19 617. Nu, nu, nu kan inte jag räkna det här själv längre. Nu behöver jag en dator till hjälp. Så jag frågar datorn vilka två primtal var det jag multiplicerade ihop för att få det där stora talet. <hör> datorn tänker ungefär en sekund och sen säger att okay, primtalarna som multiplicerades var de här två. Om jag har tillräckligt stora tal och nu snackar vi tal som åtminstone har hundra siffror i sig. Om jag multiplicerar ihop de här två hundrasiffriga talen. En dator kan multiplicera ihop dem så fort. Men om du frågar datorn vilka två tal var det som multiplicerades ihop för att få den här summan. Då kommer datorn att stå i tusen år och fundera på vilka det kan ha varit. Och Det är hela grejen bakom asymmetrisk kryptering av idag. Vi har två stycken enorma primtal som vi multiplicerar med varandra. Det går jättefort. Att däremot komma fram till vilka två tal det var, det tar oändligt lång tid. Det är i alla fall den premissen som vi använder oss av. Sedan så låter man ju de här talen växa och bli större och större med allt eftersom tiden går så att säga. Det är därför vi får fler och fler bitar i våra tal som vi använder för att kryptera. Men hela grejen bygger, <coughs> hela grejen bygger i alla fall på det. Vi har två stycken enorma primtal som vi multiplicerar med varandra och det tar jättekort tid att multiplicera talarna för en dator och det tar jättelång tid att komma fram till vilka vilka tvåtal det var. Lite mer om Diffy Hellman Key Exchange. Diffie Hellman, jag är en stor fantast av Diffy Hellman Key Exchange. Kanske märks det, jag vet inte. Men i alla fall. Diffy Hellman Key Exchange, det är det där också. Det är då en asymmetrisk Modell, en matematisk algoritm som gör det möjligt för två stycken datorer att kunna generera en identiskt delad hemlighet utan att ha kunnat kommunicera med varandra tidigare. Så utan att två personer känner varandra liksom, så kan man helt sonika skapa sig nycklar för att kommunicera med varandra. De här nya nycklarna som vi räknar fram, de delar vi aldrig ut mellan avsändaren och mottagaren. Båda parterna vet det här och eftersom nyckeln kan, kan, kan användas för att liksom, eh, kryptera trafiken mellan de här två systemen så alltså behöver den liksom inte. Vi kan använda gårdagens eh, hemligheter till att kryptera dagens hemligheter med. så att säga. Hela grejen med asymmetrisk kryptering och Diffie Hellman i synnerhet bygger på faktumet att det är väldigt, väldigt stora tal som vi använder oss av. Och Det går väldigt lätt för en dator att multiplicera två tal med varandra, även om de är jättestora. Och däremot så tar det väldigt lång tid att komma fram till vilka två tal det var. och Det är bra, för om någon vet vilka två tal det var så har de helt sonika nyckeln. Det är de här två stora talen som är nyckeln, så vi vill inte berätta vilka tal det var. Nackdelen med asymmetrisk kryptering är att asymmetrisk kryptering är väldigt, väldigt långsamt. Vi vill inte skicka över någon större mängd information med hjälp av asymmetrisk kryptering av den enkla anledningen att overheaden är jättestor. Om vi har nycklar på 4 kilobyte liksom, så blir det ju naturligtvis väldigt stor overhead på överföringen. Dessutom, om det inte var nog med den här stora nyckellängden och overheaden, så funkar faktiskt asymmetrisk kryptering Se, så där bra vad det gäller moderna processorer. Och hur datorer egentligen är uppbyggda idag. Så varför i hela världen pratar vi om asymmetriska krypteringar? Hittills har det ju i alla fall verkat som att asymmetrisk kryptering är kass. Men Det är det verkligen inte. Hur, Hur kan mina hustomtar vara, Diffie och Hellman, om asymmetrisk kryptering är kass? Asymmetrisk kryptering har en enorm gigana, gigan, en giganorm fördel som inte symmetriska krypteringar har. Asymmetrisk kryptering kan du låta två parter kommunicera med för att utbyta en hemlighet med utan att parterna har pratats vid tidigare. Vi använder asymmetrisk kryptering för att drumroll, utbyta symmetriska nycklar. Om jag vill kommunicera ostört med en person i Chile som jag aldrig har träffat på så använder jag det långsamma sättet med asymmetrisk kryptering för att jag och personen i Chile ska kunna byta ut symmetriska nycklar. Det tar tid att byta ut symmetriska nycklar härifrån till Chile. Det kanske tar två sekunder med lite roterfördröjningar här och var för att kunna utbyta den här informationen. Men när vi väl har de här symmetriska nycklarna utbytta med varandra, när vi känner till varandras secret key så att säga, då kan vi tuta på och köra symmetrisk kryptering från start till mål och då funkar det precis som vi är vana vid, snabbt och trevligt. Så... Kort och gott så använder vi asymmetrisk kryptering, även om den är långsam, för att utbyta symmetriska nycklar med varandra. När vi väl har gjort färdigt asymmetriska kryptering, när diffie Hellman är klar, då har sändare och mottagare en ny fräsch symmetrisk nyckel. Och den här nya fräscha symmetriska nyckeln kan vi använda för att kryptera våra meddelanden med. Och Från den här punkten, då är det bara att tuta och köra med en symmetrisk krypteringsmetod som vi tycker om. För från och med nu så har både sändaren och mottagaren varsin identisk kopia av den symmetriska nyckeln. Sådär! På det sättet funkar kryptering. Hoppas det var lärorikt. Ses om en stund. Hej på Svejs!